Hej och välkomna till ABC-klubben. Igen, ska jag väl säga. Jag heter Mats Svenblad och det är jag som har skrivit historierna. Jag har skrivit en massa historier nu om Asta, Bea och Cesar till er. Och nu tycker jag det är dags att ni får skriva till mig istället. Men vänta lite innan ni plockar fram papper och penna, för det finns regler också. Det är nämligen så att någonstans i er historia måste den här lilla scenen finnas med. Asta vaknade med tryck. Hon satte sig upp. Hon lyssnade. Jo, där var det igen. Ljudet. Det prasslande ljudet som om någon gick genom torra löv. Kunde det vara Bea eller Cesar som hade gått ut? Nej. De låg fortfarande och sov i sina sovsäckar. Asta vågade inte tända ficklampan, så hon lutade sig fram mot Bea och skakade i axeln och sa: Bea, vakna! Jag hörde något! Just då dök en stor svart skugga upp på tältduken. Den scenen måste finnas med i din historia. Inte just så där, ni får skriva om den lite som ni vill, men det ska finnas ett tält där Asta, Bea och Cesar ligger och sover. Asta ska vakna och en skugga ska dyka upp på tältduken. Det måste finnas med. Sen kan det finnas i början av historien, mitt i eller mot slutet. Det bestämmer ni helt själva. Det finns några grejer som kan vara bra att tänka på innan ni börjar. Det är: var är Asta, Bea och Cesar? Varför är de där? Och vem är det som inte vill att de ska vara där? Och varför? Kan det vara något som barnen har upptäckt där under dagen eller kvällen? Något skumt kanske? Tänk också på att tänka ut slutet innan du börjar skriva, så att du vet vart du är på väg. När man ska skriva spännande berättelser så är det extra viktigt. Man måste hela tiden veta vart historien är på väg. Så, jag ser fram emot att läsa era historier. Lycka till! Hej då!